Hej och välkommen till min kanal. Idag ska jag spela ett spel som heter Soba. Okej, här har vi mina gubbar på Soba. Och ni som inte vet vad Soba är, det är ett spel där du är ett djur och du ska skjuta andra. Jag vet inte ifall många vet vad det är, men jag antar man ska döda varandra liksom. Det är som Fortnite typ. Och den här kistan vill jag ha. Så. Jag tycker vi kör en trio eller solo kör vi. Vi kör med flamingon i level 8. Okej, jag kan också göra emot. Jag är ganska ny på mitt förra konto, så hade jag väldigt mycket gubbar och sånt. Den här gubben har jag köpt dock. Okej. Mina händer kanske förstör lite denna videon. Det får du göra för att det här är Overfyr, så jag är inte nix. Okej, det dödde jag enkelt. Så. Jag fick en kill. Jag hoppas att vi kan komma etta och få några grymma vapen. Okej, jag tror vi kan ta han. Han är bara i level 3 och jag är... Nej, jag missar. Mitt M är sämst. Okej, jag tror inte vi har så mycket mer nytta av att sitta och jaga han. Och vi har lite mer nytta att jaga han här och han är astaggad. Han hilar. Skit. Han är bra. Eller jag vet inte. Nej, döda han. Nej, jag ska få killen. Jag fick det. Jag tar den här och hila upp. Det är bra. Ta skada på han. Ta skada på. Okej. Men tar jag lite. Varför möter jag sådana i så liten level jämfört med vad jag är? Det här är min attack då. Okej. Ska jag jaga? Ska jag gå för han? Ja, jag gör det. Va? Kunde man inte skjuta igenom där? Bra, vi tog han. Eller jag vet inte ifall det var jag. Eller någon annan. Okej. Jag trodde jag skulle säga att jag nästan död. Det gjorde jag. Bra, jag vann nu. Victory. Jag kom etta, jag dödade 5 personer. Okej. 4 minuter, jag vann etta. Det där var bra. Meny. Åh, det har kommit en på... Det kommer aldrig på personal. Jag är väldigt... Jag fick en till. Oj, okej. 200 coins. Shoppen, kan vi kolla den?
Okej, jag har redan kollat honom, men vi skiter. Vänta, har det kommit en ny? Det har kommit en ny för... Oj, det har kommit en ny... Det har kommit nya grejer. Oh, det kommer ju inte det för ni säkert. Men det kommer det för mig. För att vi alla har olika shoppar. Okej. Okej, jag tycker vi kör... Du och kan vi köra nu. Stöd. Team. Så vi kör du. Jag vet nog. Jag tror jag vill landa här faktiskt. Okej, nu är jättemånga emots. Varför hade jag inte det förut? Team du och står där uppe. Så att ni ser... Att jag körde och inte ljuger. Den här är ändå jättestark. I level 8. Vi tar den här bomben. Okej, min kompis vet ju inte ifall jag kan hila. What? Okej. Jag tror vi vinner en match. Vi vinner nog en match till. Och nu vill jag... Jag tror vi kör solo den här matchen. Okej. Okej, han tog inte guldbomben. Och jag fick just väldigt mycket bättre vapen än han. Jag vet inte varför han var så dum och tog den... Och tog den andra en guldbomben. Oj, okej. Jag kan gå på vatten, det visste inte ens jag. Vänta, jag har inte ens den kraften. Alltså se bror. Ni vet... Okej. Ni som inte förstår vad jag menar nu. Förr när jag spelade Brawl... Nej, det här är ett Soba. När jag spelade Soba. Då så var alltid den så jobbig zebran. För att han var bara... Han hoppade runt hela tiden och han var jobbigast. Och när man kör med honom så är han jättedålig. Det här är min favoritgubbe av alla gubbar som jag har. Okej, ska vi se ifall vi kommer efter den här rundan.
går in hit i grottan. Kollar, finns någon där? Nej. Ser det inte ut som det? Okej. Det där har jag inte sett. Okej, nu kommer elden. Jag vill se vart jag ska. Okej, där uppe jag. Jag borde nog dra nu. Jag har filmat in 10 minuter och 45 sekunder. Okej. Okay.